Det här är en av mina absoluta personliga favoriter. En paj med hallon och chokladganache. När man gör den här så ska man tänka på att snåla inte med chokladen. Köp en riktigt bra, använd för guds skull inte blockchoklad, för det är skräp. Använd en choklad som kostar några kronor mer men som ger betydligt mycket mer smak. Den ska vara, om man tittar på procenthalt, någonstans 60-70%. Men det viktiga är smaken. Stirra inte på procenthalten, det säger ingenting om kvaliteten i chokladen. Hallonpuré, det gör man enklast genom att bara värma på frysta hallon och sen när de har blivit alldeles mjuka då passerar man dem genom en sil så man får bort kärnorna och kvar har man då purén. Det här så uppskattar jag enormt mycket en tumme upp och om du inte redan gör det, se till att prenumerera.